Välkomna till Vetenskap och folkbildningsmonter här på Bokmässan 2017. Vetenskap och folkbildning, VOF, är en ideell förening grundad 1982. Vi informerar om vetenskap, vetenskapens metoder och källkritik och sånt där. Tycker vi är viktigt. Vi bevakar pseudovetenskap, förvillelser och vidskepelser som dumheter som folk tror på utan någon särskild anledning helt enkelt. Själv heter jag Peter Olofsson, ordförande för VOF. Idag är vi stolta att ha med Agnes Wold och Cecilia Kapkowska. Ni har skrivit en bok här, Praktika för blivande föräldrar, med undertiteln Gravidfakta och barnkunskap, obs på vetenskaplig grund. Det här ska lär vara den första boken på bra länge som är så i sin art, som är så heltäckande. Vad säger ni? Ja, det tycker vi nog att den är, och framförallt är det den första boken på mycket, mycket länge som är på vetenskaplig grund, och därför är vi väldigt glada över att ha fått bli inbjudna till er. Och jag heter Cecilia Krapkowska och jag är specialistläkare i barn- och ungdomsmedicin och även doktorand i vaccinationsforskning. Och här har vi då Agnes Wold. Ja, Agnes Wold heter jag, och jag är också en stor vän av VOF, och jag är professor dagligdags på Sahlgrenska akademin, alltså medicinska fakulteten här i Göteborg, och även läkare på Sahlgrenska sjukhuset, sysslar med bakterier. Ja, en sak som slog mig när jag läste den här boken, det är ju inte så att vi inte har följt Agnes och Cecilia på Twitter, papperstidningar, alla möjliga gamla och nya medier. Ett begrepp som förekommer i den här boken som man även stöter på, det är nog du, Agnes, som är mest förtjust i det. Det är Krösa Major. Agnes, ja. Vad är Krösa Major? Jo, det hittade jag på. Alltså, inte jag som hittade på Krösa Major, det är ju Astrid Lindgren. Men det var ju den här torpargumman som finns i Katthult. Eller Katthult är väl deras gård, men hon bor där i närheten. Och hon är ju väldigt fattig och längst ner på stegen i bondesamhället. Och så det enda roliga hon har, det är ju när hon kan skrämma folk och beskärma sig och sprida oro och panik då. Och det är ju någon gång Emil har väl lyckats få Ida blå i ansiktet, tror jag, på något sätt. Och då kommer ju Krösa Maja skrikande, vi har tyfus i gården, vi har tyfus i gården. Och jag tycker vi lever ju i Krösa Majans tid. Jag vet inte riktigt varför, men det har väl alltid funnits folk som vill skrämmas. Men jag tycker de verkar ha stigit i status, de här Krösa Majorna. Och folk älskar att hålla på att skrämma folk och tala om undergången. Och den här generationen kommer att leva mycket kortare för de är så tjocka. Och det ena med det andra, och barnen får ADHD för att de tittar på skärmar. Och det är ju helt obegripligt eftersom vi lever längre och längre och sjukdomarna minskar och minskar, och friska och pigga är vi, och sjukvården blir allt bättre och så vidare. Så att, ja, det är Krösa Maja det. Och vi har ju skrivit den här boken för blivande föräldrar just för att vi ser ju att nyblivna och blivande föräldrar är de som är mest drabbade av Krösa Majorna. För att man just, säkert av biologiska orsaker, när man är gravid eller har ansvar för ett litet spädbarn, så är man ju så fruktansvärt rädd att någonting ska hända barnet. Så att ens i vanliga fall kanske kritiska tänkande blir ibland hijackat då av rädsla och känslolivet på det sättet. Och därför är man ju då extra känslig för Krösa Major. Och det, för vi, någon kallade den här boken ett standardverk mot oro. Det är ju inte bara amning och graviditetsverkar och morotspuré som ni skriver om. Hela första kapitlet handlar ju om, det heter Föräldrakontraktet. Det tar upp jämlikhet, vikten av att dela på vårdnaden. Och ni har en uttalad, det är inte bara jag som tycker det, utan ni har en uttalad feministisk profil. Finns det någon risk att politik, feminism påverkar genom bias som påverkar ett omdöme även i frågor som gäller amning eller när barnen ska börja förskola? Ja, vi skriver ju inte om när barnen ska börja förskola, men alltså, ja.
Ja, naturligtvis påverkar vår grundsyn att både män och kvinnor har hjärnor, självbestämmande rätt, rätt till egna pengar och sin egen tid, och att båda dessutom är kapabla att ta hand om barn. Det påverkar ju hela vår grundsyn naturligtvis. Sen, som sagt, vi ger nog inte något som helst råd om när man ska börja i förskola. I fråga om amning och flaskmatning ger vi ju inte, ja, vi ger ganska mycket praktiska tips hur man kan göra. Och sen är vi väldigt tydliga med att det är ju någonting som varje förälder och barn måste välja själv, vad som passar en själv. Så där tror jag inte heller riktigt att det är så. Som sagt, vår grundsyn att både kvinnor och män har hjärnor som ska användas, den påverkar naturligtvis. Men jag tror inte att våra slutsatser på så vis är politiskt färgade i de frågorna. Nej, om man är väldigt patriarkalt sinnad kan man ju hoppa över första kapitlet, så kan man ju läsa morotspurén och bajsets färg och koliken och så. Ja, men om man är patriarkalt sinnad är det väl väldigt bra om man läser första kapitel. Jo, men om man absolut inte vill så tvingar vi ju inte någon att göra det. Nej, vi tvingar ingen att läsa vår bok. Nej. Det är många av de här frågorna är ju kontroversiella, ibland lite överraskande. Som man tycker jag det är fantastiskt att ta del av ett så laddat ämne som till exempel amning. Hur kan det vara laddat? Ja, det kan ni berätta mycket om. Jag blev lite nyfiken på vilken fråga är den mest laddade? Den som kan ge mest bensin på brasan. Är det amning? Det skulle i så fall vara alkohol och amning. Nej, jag tror att det är alkohol och graviditet. Ja. Vad säger ni om alkohol under graviditeten? Ja, det är väl nog vår största ny litteratursökning till den här boken. Mycket är ju, har vi ju tagit hjälp av Cochrane och andra databaser. Vi har ganska mycket förkunskap, men här gjorde vi en helt ny systematisk litteratursökning på observationsstudier av humana observationsstudier av alkoholkonsumtion hos på människor. Hos gravida och utfall på barnen senare. Och det finns jättemycket studier. Det förvånade inte Agnes som hade läst dem när de kom ungefär, men mig förvånade det eftersom man alltid hör då att det finns inga studier, vi kan inte säga någonting och så. Men det finns mycket studier, välgjorda, sådana förutblickande där man under graviditeten i länder där det har varit accepterat att dricka en viss mängd alkohol har frågat kvinnor hur mycket drack du. Och sen har man följt upp deras barn och IQ-testat tusentals barn i förskoleåldern. Man har tittat på skolprestationer, man har tittat på ADHD, man har tittat på missbildningar, födelsevikt, allting. Och det är samstämmiga resultat. Det finns inga negativa utfall, alltså, som är vanligare bland lågdrickargruppen som har druckit upp till 5-6 glas i veckan. När man då jämför med de som inte har druckit någonting. Börjar man dricka mer än så så blir det lite vanligare med vissa skador. Men under det så finns det ingen som har visat negativa utfall förutom en lite ökad missfallsrisk i tidig graviditet i en studie. Stor visserligen. Och detta skriver vi. Som slutsats så skriver vi att så vill man vara absolut på den säkra sidan så kan man absolut avstå. Helt från alkohol, men om man nu ändå har druckit lite kanske innan man visste att man var gravid eller att man bodde i något av de länderna som har haft andra råd eller så, då kan man veta, kan det vara skönt att veta att det finns ingen vetenskaplig grund att tro att man skulle ha skadat sitt barn. Och det har vi ju fått respons på sen vi har publicerat boken, att det har varit oerhört skönt för mödrar då som har jagats av den tanken liksom i kanske 20 år att det där glaset jag drack, den där fyllan jag tog liksom dagarna innan jag gjorde mitt positiva test, har det gjort att mitt barn har ADHD nu? Nej. Jag gick just förbi en monter här och bläddrade i någon bok om Condorcet som var någon samhällsfilosof och
det handlade om samhället och staten och så vidare. Och så slog jag upp något och så var det då stod det att ADHD och såna här saker, det ökar på grund av mammors rökning, alkohol och droganvändning under graviditet. Alltså det var ju samhällsvetare här som den självklaraste sak i världen. Men ADHD har ju inte alls den orsaken. Det är ju en väldigt genetisk sjukdom och så vissa fosterinfektioner och så. Och extrem för tidig födsel, det är väl de tre. Men just att man bara projicerar, alltså det är så otroligt fräckt. Det kan naturligtvis vara bra att inte dricka, men det hemska är att man får hitta på precis vad som helst och folk gör gärna det. Man bestämmer att kvinnor ska inte dricka och när man har bestämt det, då kan man bara langa på allt ont och påstå att det orsakas till exempel av alkohol under graviditeten. Och då folk som har fått något skadat barn då absolut inte av den orsaken får den här skulden. Och jag vet när jag upptäckte det, och det var då på mitt sommarställe, så har vi en familj som bor där. Och de jobbade väldigt mycket med utvecklingsstörda barn och även adopterade en utvecklingsstörd pojke och gjorde en fantastisk insats med honom då, för läkarna sa att han skulle aldrig lära sig gå och prata och så vidare. Och de sa ju alltid att hans mamma var alkoholiserad så han hade blivit fosterskadad. Ja, och det här trodde jag ju på i alla år, och jag visst, och det gick bra för honom. Och de gjorde ett stort insats. Och så helt plötsligt läste jag barnkursen och kommer dit och så tittar jag på den pojken, så ser jag att han har ju inte alls, jag ser ju ett helt annat syndrom, alltså ett syndrom som har att göra med enzymer i binjuren som han har. Har inte skvatt att göra med att hans mamma var alkoholist, men hon har då råkat få ett missbildat barn av slump, genetik, mutationer, och får då den här skulden hela sitt liv. Och precis samma har man gjort med amningen, alltså man bestämde först att det är bra att kvinnor ammar. Och sen hittar man på saker som att det skyddar mot allergi. Jaha. Och så har vi då ganska många. Allergi är ju jättevanligt, 30%. Och så är det ett antal som inte har ammat. Jaha, då har man helt plötsligt skapat då tusentals kvinnor där man har implanterat den här helt falska föreställningen att de har orsakat sitt barns livslånga sjukdom. Och nu...